Det nominerade till årets butik är Åhléns. Med sin höga tillgänglighet bjuds kunderna på shoppingglädje från tidig förmiddag till sen kväll. En butik med ett sortiment och personal som tilltalar, förenklar och förgyller för de boende i Roslag. Inse. Butiken använder sociala medier på ett innovativt sätt och bidrar till ett modernt Norrtälje. Med plagg som gjorda för att bli alla kunders favoriter erbjuds ett efterlängtat sortiment även för de manliga roslagsborna. Bergströms ur och guld. Här möts rospiggarna av personal som skapar glädje och entusiasm och ger varje kund hög service. Med långa anor i Norrtälje visar butiken, trots kärva tider, stor framgång och affärskänsla då omsättningen ökat rejält.